välkommen till Popmusiks podcast. Idag sitter jag återigen faktiskt med Viktor Olsson här i mitt vardagsrum. Välkommen hit. Tack så mycket. För den som mot förmodan inte vet så är Viktor Olsson alltid aktuell med musik. Och han har faktiskt två singlar i bagaget som han släppt under sommaren. Men närmast är en konsert på Pustervik lördag tillsammans med Vilma Flod. Ja, stämmer bra. Det är ungefär så. Men jag tänkte vi börjar. För det var liksom så här, som sagt, var 1,5 år sedan vi sågs. Mm. Var befinner du dig i livet idag? För 1,5 år sedan var jag på gång att släppa min andra skiva. Ja. Jag hade precis börjat släppa lite singlar därifrån, tror jag, när vi sågs. Ja, det var första singeln du. Ja, exakt. Så det var ju liksom... Innan dess hade det ju varit rätt så tyst om mig ett tag. Så för 1,5 år sedan kom jag ihåg att jag var väldigt spänd på att återigen kliva in i musiken. Liksom. Sen för ett år sedan ungefär släpptes ju det där andra skivan då, som blev både någon form av comeback-album och gjorde att jag tog nästa steg. Och sen dess har jag egentligen varit ute och spelat och släppt musik och hållit igång och vägrat låta det vara tyst. Nej, men du är väldigt aktiv över, alltså både Facebook, Instagram, liksom där man märker av dig nästan varje dag på ett eller annat sätt, vilket är roligt. Ja, men alltså jag tror att vi pratade om det alldeles nyss här innan vi satte på mikrofonen, att det här bruset som är hela tiden med att det släpps så fruktansvärt mycket musik, och så måste man hela tiden vara aktiv med det där. Sen ibland måste man låta det vara tyst också, men jag lärde mig någonstans det att nu måste man verkligen hålla igång hela tiden. Jag tror nog att det kanske inte är så här att man måste säga någonting hela tiden, men samtidigt så kanske man, just det här när man får respons och så vidare, att man är duktig på att svara på det och försöker liksom att peppa fansen, att peppa sig själv liksom. Ja, men och jag tror för min del så har det alltid varit, jag vill ju bygga någonting tillsammans med någon som lyssnar liksom. Jag vill att de ska få en relation till mig, och att jag liksom, jag ser det inte som att jag är artisten på scen och de står nedanför mig, eller om man säger, utan fan, vi gör ju detta tillsammans allihop, så att du vill stå ner i publikhavet och se på dig själv och bara men helst, jag tänker ofta det när man har gig, att man tänker så här, fan vad gött det har varit att stå i publiken nu och liksom digga och stå där och ta en öl med polarna och lyssna på musiken och sådär. Vi var också lite grann inne på det innan vi satte igång micken här, men jag tycker också det är väldigt intressant det här, som sagt, med att synas på sociala medier och med att vara aktiv med sina fans och så vidare, då bygger du ändå upp dig som varumärke och dig som person och artist. Hur svårt känner du att det är att faktiskt bli artisten Viktor Olsson, eller att folk vet om vem du är, än att men han gjorde t-shirt och jeans, den låten tycker jag, men vem spelar den? Ingen aning, men det var en bra låt. Nej, alltså för min del så har det nog varit viktigare, tror jag, att liksom bygga den där artisteriet och katalogen liksom. Sen kan man ju ibland önska, jag kan ibland önska att jag hade haft en kanske artistpersona och en privat persona, men liksom det finns ingen, jag har ingen gräns däremellan, utan det kan man ibland vara jobbigt när om någon träffar mig på ICA, så kan det vara lite så här, fan, är jag Viktor nu, eller Viktor Olsson nu, eller men alltså, nej, jag har alltid velat bygga det där tillsammans med folk, och jag har aldrig tänkt så mycket om mig själv att jag skulle vara något annat än... Nej, men är det svårt att alltså bygga artistnamnet liksom? Alltså att folk vet om vem du är som artist överhuvudtaget? För det är som sagt var... idag så är det svårt som sagt för artister att... Man känner igen låtar via sina spellistor, men man känner inte igen artisterna. Alltså, men så tror jag ändå så här... Jag tror att det har varit så... en del för mig, men jag tror ändå att många som har kommit och lyssnat på min musik har liksom stannat och på något sätt intresserat sig, i och med att jag har ju alltid byggt mycket på vem jag är och vart jag kommer ifrån och det här, vilket jag tror att folk har direkt fått en relation till mig och liksom den grejen, och inte hade man bara varit en artist som har hamnat i en spellista som hade tickat iväg och sådär, då hade det kanske varit större, men jag har ju alltid, jag tror alltid jag har varit bra på att sätta mitt ansikte till min musik någonstans. Ja, men det känns som att det är liksom så här, en av de få nya, men liksom det här som där man faktiskt vet om artistnamnet liksom, och vet om artisten. Ja, jag tror det. Jag har ju väldigt också, jag har ju också haft turen på det sättet att jag har fått väldigt musikintresserade lyssnare, många.
Alltså där man har kunnat interagera med dem och de har faktiskt varit intresserade. Kom ju ofta folk fram på spelningar och frågar, men den låten, hur, vad tänkte du när du skrev den här? Och vad liksom... Så det känns som att det alltid har funnits ett intresse och att steget mellan mig som person och artist har inte varit så stort. Nej, för det är ju också intressant, för du är ju väldigt hjärtlig till musik överhuvudtaget. Mm. Alltså man verkligen ser att du brinner för musiken. Hur ofta känner du liksom att alltså, du hittar ny musik? Hur ofta hittar du musik som du känner att wow, det här förändrade mig idag liksom? Ja, men alltså det där händer ju hela tiden. Däremot tror jag så mycket att det händer väl också kanske utanför Spotifys list. Oftast blir det så att man liksom, man hittar någon artist. Och jag lyssnar ju mycket kanske på indie-musik och mycket den typen av musik. Och det jag tycker är oftast det jag hittar med musik, det är när man hittar en artist som kanske gillar en annan artist. Att man hittar det via artisternas kanaler. Och via, alltså den typen av så här att folk tipsar i händelser och folk... man får alltid massa musik till sig och sådär. Sen läser jag ju mycket om musik, alltså musiktidningar, och försöker hålla och bara lyssna på massa nytt. Jag har inget intresse av att lyssna på massa gammalt liksom. Alltså vad som är gammalt för mig. Utan, nej. Sen gör inget, jag bryr mig inte om en låt från 1940 eller 2019. Är det en bra låt så är det en bra låt. Men jag vill att den ska kännas ny för mig. Liksom. Ah, okej. Okay. Du vill upptäcka ny musik och sen spelar det ingen roll? Det spelar ingen roll om det är en Roy Orbison-låt eller om det är en His Golden Messenger-låt eller nya Lana Del Rey. Alltså det är liksom bara det är nytt för mig och jag inte har hört det så intresserade mig. Liksom. Ah, okej. Okay. Om vi kollar på ditt album förresten. Mm. Det var ju typ... Ja, föregår tror jag det var som det var ett års jubileum. Mm. Vilken låt känner du dig mest nöjd med idag? Jag är ganska nöjd med hela skivan. Alltså, sen finns det alltid sådana låtar som när jag skrev Fjärilar vid floden till exempel. För där kände jag att det där är en låt som jag inte har skrivit förut. Man har ju alltid en viss typ av sound som man har gjort förut. Och så här. Jag gillar T-shirt jeans mycket. Jag gillar Daniel på ett personligt plan. Liksom. Alltså man, men sen är det så här, alltså jag är lite sån också, när jag har gjort en skiva eller gjort en låt, då sitter jag inte och lyssnar på den. Alltså då, jag har liksom inte hört skivan sedan den släpptes. Nej. Jag fattar inte de som sitter och bara så här, brukar lyssna på sin egen musik. Jag har en mycket nära vän som vi känner båda två. Vi ska inte outa honom i podden här. Men han berättar att han brukar dra på sin egen skiva i bilen ibland och dra iväg. Men det gör inte jag. Så att jag har inget. Utan, alltså när jag är klar med skivan, då är den klar. Då tillhör den som lyssnar. Och då har jag lite lämnat den. Och då har jag redan börjat på nästa skiva. Så att... Men du använder du din skiva som du har gjort som inspiration när du ska till exempel spela live, eller du kör ändå liksom, alltså du försöker utveckla låten? Ja, alltså då försöker man hitta något nytt i låten, alltså en live version eller någonting som känns... Jag är väldigt, väldigt rädd för att stanna i något som har liksom stannat. Utan jag vill hela tiden utveckla det och göra nya saker. Liksom. Det är samma, tror jag, om man lyssnar på min första skiva och sen lyssnar på min andra skiva. Så låter ju inte de likadant. Och de låtarna jag släppte i år nu, Det lever livet och Alla pratar om Forever, är också nya ljudbilder. Och sen kommer en ny skiva igen och då är det ytterligare nytt. Liksom. Det... Men för det måste ju liksom så här vara det roligaste när man just kör live låtar, att man kan utveckla låten så att den blir intressant för dig och för publiken. Liksom. Ja. Så att det inte blir liksom, okej, nu kör vi den här låten igen för 100 gången. Ja. Så bara... Nej, men och sen, alltså jag har accepterat att jag är ingen perfektionist. Liksom. Det finns ju historier om artister som verkligen är det, men jag är inte det, utan jag går mycket på feeling till mitt bands förtvivlan, tror jag. För rätt vad det är, få feeling på att slänga in en extra refräng eller något extra, och så får de bara stå där och försöka och hänga med på vad jag håller på med. Men för mig handlar det mycket om magkänsla och feeling i stunden där och då. Liksom, att det... Hur tajt är det in i bandet då? För det känns som att då måste de verkligen vara så här, okej, nu ser vi på Victor att nu händer någonting här. Ja, men i och med att jag har ju inget riktigt fast band idag, men jag har ju några som alltid spelar med mig då, och vi har ju spelat ihop i typ 10 år, så att de vet om liksom att nu är han på väg ut i publiken, eller nu är han på väg ut i liksom. Och det där också, vi gjorde en spelning nu, en otroligt rolig spelning nere i Blomstermåla. Och liksom så här, en jätteliten ort med ett otroligt så här fint Folkets hus.
Men då fick jag feeling och gav mig ut i publiken under låten Marlon Brando. Och då såg jag liksom på Daniel då, som spelar piano, att han var så här livrädd att jag inte skulle hinna tillbaka upp på scen då till sista refrängen typ. Och så då såg man dem bara titta på det, så här, vad fan gör vi om man inte hinner tillbaka? Vad gör vi? Så här, men lyckligtvis så slog det mig att fan, jag måste ju tillbaka upp. Och så, ja. Så hade du fått köra dig från publikhavet? Vi hade fått köra från publikhavet. Nej, men det är mycket där. Musik för mig handlar ju i grund och botten bara om att uttrycka sig och på något sätt bara få liksom... Alltså, jag såg det på mina föräldrar när jag växte upp att musik var någon form av frihet kanske. Mm. Och ett sätt att lite glömma vardagen och den grejen. Så att för mig har jag hela tiden anammat det där och vill få folk som kommer till Pustervik nu på lördag att bara... ge sig hän till musiken och att fan vad som helst kan hända. Nej, men det är väl också det som jag tycker är intressant. För jag menar, jag läste någon gång för ganska länge sedan att när man är 27 så slutar man bry sig om musik. Ja, just det. Och just det här också att man, för innan det så kunde man skapa relationer till det på ett helt annat sätt. Den här första kyssen, skolavslutningen, första festen och så vidare och så vidare. Men just det här också att man på något sätt kan koppla musiken till händelser och känslor på ett helt annat sätt. Vilket kanske lite grann försvinner med åldern, tyvärr. Mm. Men det är så skönt också när man kan göra det. När man fortfarande känner att man hör en låt och så kanske det har hänt någonting som kanske är tråkigt eller som är glatt. Mm. Men just att man förknippar det med musiken och så blir man liksom så här, varje gång man hör låten så blir det bara nostalgiskt tillbaka. Tänk på den stunden liksom. Ja, sen kan jag känna när man skriver, alltså, det finns ju alltid den här liksom myten om att man skriver bäst när man mår som sämst eller så här. Och alltså, jag tror att har man någon gång upplevt sorg, vilket alla människor gör, så tror jag att man kan alltid liksom hämta ur den där brunnen någonstans, den känslan. Man kan alltid, sen kanske när man blir äldre får en distans till det, och men alltså man slutar ju inte drömma, hoppas, längta för att man blir 27 liksom. Och musiken är liksom... Det handlar ju också mycket om att man, jag tror att man tillåter sig det, alltså att man tillåter sig att bli fascinerad av det eller liksom hänförd av det liksom. Jag har en brorson som är 3 liksom, och se hur han blir så här, han upplever allting för första gången liksom, och bara se hur coolt allting är liksom, och då blir man så här, då blir man ju påminn om att shit, fan, det här är ju sjukt coolt. Mm. Alltså, fast man blir ju lite blasé på något sätt. Jo, men så är det ju absolut. Men just det här, de här känslorna som musik ändå skapar. Ja. Det är ju det som är så magiskt. Liksom, när man lyssnar på någonting och man bara känner att det går liksom en rysning i hela kroppen av någonting. Ja, jag känner fortfarande det väldigt starkt. Alltså, det har nästan blivit, desto äldre jag blivit, desto mer har det liksom betytt för mig någonstans. Att det, jag tycker bara att det blir... Jag känner bara mer och mer och... Ja... Jag känner bara mer och mer kring både att skriva och att lyssna. Liksom. Att den... Ja, för vi har läst att du vill skriva berättelser om vännerna runt dig mer. Ja. Fokusera på det. Hur hade du tänkt där? Eller hur känner du att du kan förmedla deras berättelser? Nej, men, alltså, för första gången nu egentligen så har ju mina vänner skaffat sig egna liv. Om man säger. Alltså, livet har ju på något sätt tagit en riktning för dem. Mm. När man är yngre så lever man ju mycket det livet man blir tilldelad sig liksom. Alltså att man kan ju inte välja vart man föds och växer upp och sådär. Men nu helt plötsligt börjar folk ta olika riktningar och då blir det också mer intressant att berätta deras historia, vart de kommer ifrån och vart de är på väg och den biten. Och jag känner mer och mer att liksom, att jag vill berätta det där, för att det är liksom... Ja, det är fina människor, men de är också väldigt inom situationstecken vanliga, så att de får liksom inte de där rubrikerna kanske som de förtjänar alla gånger. Okej. Hitta den här liksom, om man säger, spänningen i vardagsrealismen liksom. Alltså, jag har väl varit diskbänksrealismens mästare som dag ett, stort sett. Ja, men jag har alltid tyckt att det har varit mycket mer. Jag kan ibland se på vissa artister och deras Instagram och de här grejerna och känna bara att fan vad det känns ogenuint någonstans, det livet de lever, och de har med sig någon som tar perfekta bilder på dem och som, alltså så här, och det är jag totalt ointresserad av. Jag vill höra liksom historier om folk som kämpar och som jobbar och som pluggar och som, ja, the working class hero liksom. Ja, alltså, ja, och egentligen för mig så är det inte så noga med vilken klasstillhörighet de har, utan det är mer bara människan jag vill åt i det fallet, så att Ja, så är det ju. Och samtidigt så läste när du skrev att någon kompis sa det, att
fan, varje gång jag säger någonting som är finurligt så hamnar det i en låttext liksom. Ja, men så är det ju. De, jag tror att han börjar undvika mig. För att ska... Men kan det vara en nackdel att liksom så här ta från vänner på det sättet? Att man känner att man kanske krampar in lite grann i deras liv? Eller är det... Ja, alltså det kan man göra samtidigt som en låt handlar ju ganska sällan då om en jättespecifik situation. Utan man tar ju någon form av stoff kring det och sen så skriver man någonting om det som... Men kanske kan det vara så att man är inte så unik som man tror. Så att om det som du tror handlar om dig kanske faktiskt handlar om mig, fast egentligen handlar det om en tre... Alltså man kan ju applicera det på allas liv någonstans. Ja, att, jo, det är väl så som när man ser två personer som pratar på jobbet och så bara, de pratar säkert om mig. Och så bara, nej. Ja, så tror alla tror att det handlar om dem och så är det så här. Men jag, alltså, nej fan, det får de ta. Alltså. De får acceptera det. Så att, har de blivit kompisar med det så får de, ingår det i paketet. Om, ja, exakt. Om vi fortfarande är vänner idag så får de leva med det. Men är du en sån, liksom så här, tystlåten observatör, eller är du liksom, eller hur upptäcker du de här grejerna? Nej, men jag är nog en samlare, tror jag. Jag samlar nog på både intryck och på liksom händelser och sådär, och jag kan nog absolut vara en observatör och lite tyst när jag känner att jag behöver det, och sen kan jag nog ha en ganska central roll när jag känner att jag behöver och vill ha det liksom. Men det där går ganska mycket perioder, tycker jag. När jag skriver mycket så samlar jag ganska mycket och lyssnar ganska mycket, och när jag inte gör det så är jag nog mer framåt och sådär. Men jag är fortfarande sån att jag brukar ju typ leva kanske ett halvår ganska så utåtriktad, och sen när jag ska skriva en ny skiva så blir det ofta så att jag drar mig undan lite mer och försöker då samla ihop vad det gör. Vad jag hittat liksom. Och ibland har man inte hittat ett skit, så då får man börja och liksom jobba ännu djupare och liksom försöka och skriva ihop något. Blir det någon gång sån här frustration om du så här tänker att okej, nu ska jag sätta mig ute på klipporna här på kön, säger vi, och så ska jag komma på någonting, och så kommer du inte på någonting, utan bara, blir det en sån här, jag måste komma på något, eller blir det mer, ja, nästa gång? Alltså det beror väldigt mycket på, tycker jag. Alltså för mig funkar det inte att liksom gå till en plats där jag ska vara inspirerad. Liksom. Jag skriver som bäst när jag inte förväntar mig att jag ska skriva. Liksom. Då har jag liksom... sen har man ju alltid telefonen med sig, så att man skriver ju alltid någonstans. Men jag tror inte så mycket på inspiration för min del. Jag känner mig alltid inspirerad liksom, eller alltid oinspirerad. Jag sätter mig ner och skriver och så får det bli vad det blir av det liksom. Men och hittills har det ju aldrig slutat att komma låtar och texter liksom. Nej, för det känns ju också som att det, återigen då Instagram, där man ser hur du skriver ändå ganska, eller blandat med i och för sig, men en del inlägg är ju längre textrader där du verkligen så här skriver av dig, känns det som. Så att det känns ju som om att just text överlag är någonting som är viktigt för dig. Liksom. Alltid lyssnat mycket på textbaserad musik liksom. Och velat det. Nej, men sen tycker jag liksom att för mig har det nog alltid varit precis som du säger. Jag har nog behövt att skriva av mig hela tiden. Alltså jag för mig är det min, alltså det här är så nära en dagbok jag kommer någonstans liksom, att jag har alltid bara känt att jag har haft för mycket i kroppen och så måste det ut liksom. Ungefär som att man kan ibland känna att man får mycket energi, så ja, men då måste jag ut och springa liksom. Det har varit ungefär samma. Nu har jag för mycket tankar, då måste jag skriva. Är du rädd att du kan bli för personlig? Nej. Det är inte. Nej, alltså jag tar den rollen alla dagar i veckan om det är... Det är bra. Ja, alltså jag känner det här, folk pratar om att man ska vara privat. Alltså jag har inget filter där liksom. Utan jag liksom... Ja, men jag, som jag sa, jag ser mig nog att jag kan mycket väl tänka mig att ta den. Det finns för många som jag har vuxit upp kring och sånt som har burit för mycket, tror jag, inom sig liksom. Och då vill jag hellre vara en kanal utåt där folk kan lyssna. Det är lite intressant, för när du var nu på Blomstermåla, den var ju Suicide Zero historia med psykisk ohälsa. Och det är ju ändå ganska många artister som vittnar om att de känner sig stressade, de känner sig att de är psykiskt nedbrutna. Ja. Många. Hur är din relation där? Du känns inte som den personen som... Utåt sett i alla fall, som kanske har jättesvarta tankar inombords. Men hur är du ändå liksom?
Men alltså jag tror att så här, att jag är en så här typisk småstadsperson på det sättet att man liksom, fan om du visar dig utåt att du liksom inte kanske mår bra eller att du kanske liksom, men alltså det där är ju för oss alla en svår grej, men alltså det är klart att man, jag har haft både väldigt låga perioder och väldigt höga perioder liksom, så att och kommer från ett släktträd som har varit präglad av det enormt liksom. Mm. Sen har jag liksom, jag har alltid tagit det som en självklarhet, så jag har nog aldrig liksom tagit så mycket på att jag måste visa upp det, utan jag har liksom aldrig hamnat i ett läge där jag heller har behövt, och jag har alltid varit väldigt noga med att hålla det kanske inom min familj eller vi har varit väldigt så. Ja, men självklart har jag en väldigt stark relation till det, både personligen och privat och och vänner och folk i min närhet som är drabbade liksom. För det känns, alltså om jag bara ser på mig själv, jag kan ju också vara väldigt mycket känslomänniska, vilket är ganska skönt, men också det här att när man väl vill må dåligt så vill jag gärna må jättedåligt ett tag, och just det här att man får grubbla, man får kanske promenera av sig det, och sen efteråt så känns det ändå ganska bra, och det är väl kanske där som är, jag tror, skillnaden för ganska många, att vissa kanske inte klarar av att hantera just, visst det kan vara stress på utsidan också, men just den här att hantera tankarna på ett sätt, att man kanske gör, ja, man hittar liksom inte nivån på vart de ska vara och sen kunna liksom bearbeta dem för sig själv och gå vidare. Ja, men det är ju svårt liksom, man alltså när man inte pratar om det så vet man aldrig riktigt hur man ska hantera det, och då blir det väl lättare att på något sätt begrava det någonstans, men det finns ju alltid där ändå liksom. Ja, nej, det är sant. Och det är väl den här typiska svenska grejen liksom, att man ska inte prata om känslor. Det är i och för sig en mansgrej kanske mer, men just det här att man ska, ja, man sköter sig själv. Ja, men så är det, men jag tror som sagt att det är liksom, jag känner ingen som aldrig har mått dåligt liksom. Nej. Alltså det är så, man sen så är inte och där har jag väl varit ganska mycket också noga med, tror jag, just att jag har aldrig kanske haft behovet av att prata om saker. Mm. Alltså, men däremot har jag haft behovet av att skriva. Så att jag tror att man får lyssna på min musik, tror jag, istället i det fallet. För det är där som jag verkligen kan liksom få ut allt jag tänker och känner. Och sådär, så att det... Mm. Ja, men det är bra. Alla behöver ju olika sätt att kunna liksom kanalisera sin inre demon. Sen liksom, för min del så känner jag har alltid varit lite sådär, jag vill inte vara en liksom ambassadör för något, alltså såhär, utan jag vill liksom, alltså jag tror att många kan hitta tröst i min musik och kan hitta liksom delar av det, men just att för mig har det varit viktigt att låta musiken prata i det fallet. Jag är musiker, jag är artist liksom, och sådär, men sen har jag kanske inte haft liksom intervjuer och sånt att jag har öppnat upp och pratat om liksom, för där känner inte jag att där är inte jag bekväm liksom. Nej. utan då är det bättre att de som har sett mig live och som så här, de vet att jag menar vartenda ord liksom. Och det räcker för mig någonstans. Nej, men jag tror det är som sagt, så länge man känner att man har hittat sin balans i en sån grej, så tror jag nog att man har kommit ganska långt. Ja. För jag menar, allting behöver inte vara att man ska berätta för hela världen vad man gör och hur man känner och så vidare, men samtidigt också när det väl behövs, ja, då är det ju ändå skönt om man vet vem man kan prata med. Men så är det, och det viktigaste är att man inte backar liksom. Ja. Det viktigaste är att man och som jag sa, att jag vill att min musik ska vara liksom, jag försöker att bemöta alla livets sidor liksom, och jag vill både vara nära till dans och till gråt liksom, alltså det är ju fantastiskt om man. Och det är ju alltid det där att som artist, att det är så att ska man, musik någonstans i grund och botten är ju glädje och att liksom kanske då glömma sorgen, samtidigt som att musiken är väldigt, väldigt bra på att liksom punktmarkera vad det är som gör ont liksom. Så att det är fantastiskt. Jo, men det är väl det som är också charmen med många låtar, det här att man kanske får en annan syn på saker och ting. Ja. Vad det må vara, om du säger som sagt var vardagsrealism eller om det är kärlek eller vad det må vara liksom. Mm. Och just det här att det likt en film kan förstärka känslor så otroligt mycket också. Mm. Och det är ju det som jag tycker är härligt med musik överhuvudtaget liksom. Så att det är viktiga saker. Det är ju det. Ja, nej, men det känns som att det är, om vi fortsätter in på
konserter. Jo. Du har ju gjort massa spelningar under året. Ja. Vilken har varit bland de magiska upplevelserna? Mer än när du var ute i Blomstermåla. Alltså jag älskar ju att spela live. Jag tycker det är så jävla roligt. Och egentligen har jag varit ute nu sen, ja, i stort sett sen Pustervik, eller sen Nefertiti förra hösten. Så har jag ju spelat. Och det har verkligen accelererat nu under liksom sommaren och sådär. Så att, alltså det är så här, vi gjorde Peace and Love och festivaler. Det är alltid kul för att det är festivaler. Mm. Tyvärr så regnade det något så in i helvete. Nej. Så att, men det är också så här, det är ju såna grejer man minns, att man åker och spelar på en så här superlerig åker liksom. nej men sen Blomstermåla nu var fantastiskt och jag tycker alltid det är kul, och det är svårt att säga så här att det var magiskt, för att det ena hade det ena och alltså och allting. Sen är jag ju så, det gigget i Blomstermåla var ju så speciellt för att det var liksom verkligen så här genuina människor som vill att liksom den här lilla orten ska blomma ut liksom och verkligen få att det ska hända saker och vi kommer dit och man kanske inte har så höga förväntningar för man har aldrig varit där, man vet ingenting. Och så kommer man dit och ser alla bara så här jättefina, publiken är liksom verkligen närvarande och allting, då blir det väldigt väldigt bra. Det är nog någonting som jag lärde mig efter Melodifestivalturnén som är något helt annat. Men det är fortfarande det här att kommer du till en mindre stad så är de så mycket mer engagerade. Ja. Alltid. Göteborg, Stockholm, visst i Malmö. Liksom så här, det är vardagsmat, men att det kommer grejer. Mm. Men kommer du upp till liksom Pite, det är klart att de tycker att wow, det är roligt. Ja, men, och det är ju det bästa. Liksom, att man, jag har ju, alltså, det som jag tycker är det finaste med musik är att jag har ju verkligen fått lyssnare i så många mindre städer och jag har fått i både Stockholm och Göteborg och sen Örebro har ju blivit mitt andra hem som jag besöker flera gånger per år och spelar i liksom. Det har ju blivit den stad jag gör flest gig i om året. Så att, men det är lite musikstad, alltså de har ju det här Live at Heart. Ja, Live at Heart och det är liksom, de har bra ställen, bra människor liksom och som också gillar musik mycket och sådär. Så men det är fantastiskt att man liksom, det finns ju de artister som bara gör Stockholm, Göteborg och så de här liksom storstadsspelningarna, men jag får åka till de här mindre ställena och sådär. Men det är lite grann så här, nu precis så Tove Lo skulle ha någon konsert, hon bara kommer till Sverige, spelar i Stockholm, ja. Och man bara, hon är väl från Sverige? Ja, exakt. Och så medan då typ Thomas Stenström liksom, som är också på många mindre orter liksom, och det är ganska härligt ändå, för mig, jag tror liksom att han är från Uddevalla, och det känns väl också som att då kanske man kommer från en mindre ort så känner man väl att det finns mycket att ge till de mindre orterna, för de får ju inte uppleva det. Nej, men exakt. Och man liksom, jag har ju alltid, för min del har jag alltid nästan tyckt att det har varit min dröm liksom. Det har varit att få komma till så här ställen som påminner mig om vart jag kommer ifrån någonstans liksom. Och sådär. Men sen fann vi på lördag Pustervik. Det blir ju mitt största gig liksom. Så det ska ju bli jävligt roligt. Och Göteborgspubliken brukar vara häftad. vad kan vi förvänta oss då? Allt och lite till. Hur vill du själv att en stor konsert med Victor Olsson ska vara? En stor konsert med Victor Olsson. Nej men den ska väl vara både fullt liksom, det blir fullt ställ, men också alltså nyanserat. För, alltså det kommer bli smäktande ballader och soulblås liksom, så att alltså det kommer bli ösigt, och vi delar ju kväll då med Vilma Flod som jag tycker har gjort årets bästa skiva med Mood Swinger då som den heter, så att jag tror att folk kan förvänta sig verkligen livets kväll, alltså det kommer bli otroligt bra. Nice. Vi får hoppas att det faller igenom. Ja, det gör det. Vi levererar alltid live, så att det är inga... Nej, men alltså, man ska ju komma ihåg att alltså, för min del så är jag ju så mycket mer bekväm live än typ i studio. Ja. I studio. Alltså jag är ju liksom uppvuxen på en lastpall på Harris liksom. så att för min del så känner jag mig alltid mycket mer bekväm att stå på scenen än vad jag gör att gå in i en studio och spela in liksom. På vilket sätt blir studion konstig? Ja, men det borde vara tvärtom, för att liksom studion kan man ta om och det kan man inte live. Men som jag sa, jag har kämpat mot att jag vill gärna vara en perfektionist, men så är jag inte det. Men live så rimmar det väldigt bra, att det blir så jävla mycket feeling bara. Mm. Och,
och sådär. Jag tror inte man ska förvänta sig att det kommer vara, det kommer kanske inte vara det absolut tajtaste man någonsin hört liksom i musikväg, men det kommer vara jävla mycket feeling och det är det jag gillar liksom. Jag alltid live tycker jag nästan, då kan min musik nästan få vara lite punkig, att det kan bara vara liksom ingivelse vad som händer. Nice, men fånga ögonblicket liksom och bara ja, känna. Ja, och liksom fan, och få dela det här. Jag får ju dela det här med mina polare både på scen och nedanför scen liksom. Mm. Så att det kommer bli det kommer bli, jag kan inte liksom, jag tror att min käresta och sådär och hemma tror jag tycker det skulle bli väldigt skönt när spelningen är över, så kan börja och prata om saker igen liksom. Sen får du planera inför Södra Teatern istället liksom. Så. Ja men exakt, då blir det nästa grej och så här, och sen ska jag bara spela in en ny skiva och men du vet, man, det ja, det finns att göra. Det finns att göra, men å andra sidan så är nog det bra för mig. Om man pratar om den psykiska ohälsan så når den mig när jag sitter tomhänt. Så att jag behöver ha fullt upp, ständigt jobba liksom. Det är då jag mår som bäst, en arbetshäst. Alltså. Men du är inte manisk? Eller ser du det som det? Arbetsmanisk? Ja, exakt. Alltså, ja, det bara... kanske arbetsmanisk liksom. Nej, men jag måste ha något att göra. När jag vaknar upp på morgonen så måste jag veta att jag har saker att göra liksom. Och det kan vara att jag måste skriva eller att jag måste jobba med något liksom. Du försöker göra någonting varje dag i alla fall? Ja, det gör jag. Jag jobbar varje dag liksom. Och mitt schema senaste har ju varit, jag har ju jobbat vid sidan av musiken också och sådär. Och då har mitt schema varit att jag har försökt att, jag är väldigt morgonpigg. Så att jag brukar gå upp runt sådär 5:30-6 på morgonen. Och då brukar jag skriva. Sen brukar jag gå och jobba då. Jag jobbar i en möbelaffär. Så jag jobbar vid strax efter 9 och jobbar till klockan 6. Och sen klockan 6 så brukar jag träna till 7. Och sen brukar jag sitta från 7 kanske till 9-10 och skriva. Och sen så börjar det om liksom. Så att, det är bra ändå. Ja men det är bra och jag gillar det. Folk har en tendens att tycka att, så här, att nej, men du får inte jobba så mycket. Och så här, men fan jag, för mig funkar det skitbra och jag känner mig liksom både behövd och lycklig av att göra det. Så att... Ja, men man känner väl sig själv bäst också? Ja, det gör man. Och jag kan inte fatta dem som kan tycka att det vore så gött att bara ligga på soffan. Och det funkar inte liksom. Nej, absolut inte. Alltså, det finns ju saker och ting att göra alltid. Om man vill. Om man vill. Ja, och de som inte vill, det är nog mer bara att de kanske bara är lata. Så då känns det ju så fasen. Ah, det är ändå så pass mycket. Men du får ändå till liksom, om du kommer på någonting när du håller på och jobbar i möbelbutiken. Är det okej liksom att gå undan och bara skriva ihop? Låtsas skriva en order liksom. Jag måste bara sjunga in en grej här. Ja, men man blir, alltså det känns som man är någon form av så här, att man har någon form av problem när man liksom måste liksom gå iväg och liksom nynna för sig själv en stund, men alltså det är oftast då saker kommer tycker jag. Alltså man gör något annat, man liksom, ja men sådär, klassiker kan ju vara så här att jag har svårt för att läsa en bok, för att så fort jag börjar läsa och det kommer massa ord så blir jag så här att direkt att då måste jag skriva liksom. Jag har väldigt väldigt nära till den inspirationen. Kolla på en film är också så här, helt kass på alltså. Det för då blir jag direkt att fan, det där var bra sagt. Och så måste man gå och skriva någonting som har med det att göra. Jag låter mig nog väldigt lätt att inspireras. Liksom. Jag är väldigt inspirerad som person. Jag tycker om och liksom, det gäller att passa på. Det är mycket som är kul. Liksom. Och hitta. Jo, men samtidigt så är det väl skönt också att faktiskt ha den möjligheten att kunna hitta inspiration i mycket. Så att det inte bara blir som sagt att du måste krysta fram någonting för sakens skull. Men som sagt, va? Det blir sällan bra grejer liksom. Sen så är det så här, jag skriver ju oftast inte en hel låt på den tiden. Men däremot kan det vara att man hittar en rad eller någonting. Och sen handlar det om idogt arbete, att sätta sig ner, skriva liksom. Att där blir man. Och det kan väl ibland vara den här grejen, man kan ibland känna som det är lite jobbigt om någon frågar om en specifik rad eller en specifik... vissa fall så kanske det också har varit att för att man är någonstans en författare och man behöver få liksom boken att hålla ihop, att ja men här lägger jag till det här ordet för att jag liksom skulle kunna få in, ja, det ska ju ligga bra i munnen också. Det ska ligga bra i munnen och sen ska det också, det ska det funka också in på en melodi. Det är ju en sak om man är en poet eller en författare där man bara ska skriva ord, men i mitt fall så jag måste ju få det liksom att klaffa bra med musiken. Med musiken, ja. och
Och jag som på något sätt vill försöka hålla mig inom någon form av popformat, så ska det också gärna finnas att det ska också sjungas på ett jävligt huckigt och gött. Så det, ja, det är idiotiskt, men väldigt, väldigt roligt. Hur lätt kommer du på melodier till det du skriver? Det är ganska lätt. Ja. Jag har rätt så... Sen så... Alltså jag är inte heller feg för att inspireras av andra låtar. Och alltså, nej, det har jag förstått. Det har att man liksom... Och att man kanske hittar en melodi som så här... Fan, den är lite lik den låten. Men fan, det gör inget. För den låten i sin tur är lik den låten. Mm. Alltså det är omöjligt att tro att man 2019 ska liksom... Med de ackorden man kan liksom försöka skapa någonting som aldrig har hörts förut. Liksom. Och sådär, så att då blir det också lite enklare när man bara tillåter sig själv att först och främst bara, det viktigaste är att låten blir klar och att den blir liksom, att den finns. Jo, men jag tycker också att det kan vara charmigt, för det är ju på ett sätt att man, alltså man känner igen låten även om du hör den första gången. Ja, men så är det ju. Och det är ju också någonting som kan vara till ens fördel liksom, för att nå ut lite mer, för folk bara, det där känner jag igen, och så tänker man tillbaka på den här Lilin-låten eller vad det nu må vara. Och liksom, alltså, det kan jag känna, så folk som sitter och letar, ja, nej. Ja, men som varje gång Håkan släpper nytt och folk ska sitta och liksom kommentera, och så, det är så trötta människor, så att det blir så töntigt någonstans, när man bara säger, ja men fan, det där är ju en bra låt, och om han inspirerats över den låten, det är ju också en bra låt, ja. Låt det vara så då. Ja. Tror att... Nej, men det är ju samma med Per Gessle liksom, som också mästare på att låna. Ja, även han. Och ja, men alla som är mästare på att skriva låtar är ju också mästare på att liksom, att ha nära till det där, att man accepterar att, så här, att nej men fan, mycket av det bästa som finns där ute, det kanske redan är gjort, men då kan jag göra det, och så gör man det på sitt sätt, addera lite Per Gessle-aktiga texter till det, så helt plötsligt så blir det liksom något nytt. Och helt plötsligt blir det en hit om det är Per Gessle som har lagt till den. Allt han gör är en hit. Det är väl bara liksom, alltså, det var ju fantastiskt när man läste intervjun inför Ullevi-gigget de gjorde, han så här, vi har ju en 18-19 låtar som vi bara måste spela liksom. Att det är så här, det är vad folk förväntar sig. Man tänker så här, 18-19 låtar, 18-19 liksom, som folk måste höra. Och då har han också typ kanske ytterligare en 40-50 låtar som alla har hört, som han kan spela liksom. Exakt. Så att det... Vilka av dina 18 låtar är de viktigaste som folk måste höra? Ja, men så, jag har väl bara typ släppt 18 låtar, så jag spelar ju alltid hela katalogen. Det är ju det jag gör. Det är du lever med. Har du någonsin funderat på att göra en live-cover? Ja, men jag gör ofta live-covers. Alltså, återigen, fan, uppvuxen på en lastpall på Harris, så var det liksom så man fick liksom... Men det var så man blev accepterad, och att man... Jag brukade alltid göra så att jag spelade några egna låtar och sen så slängde man in lite covers, och så då blev folk, för då började folk så här fundera på vilka låtar var, gjorde man då tillräckligt bra och kanske tolkade artisterna tillräckligt bra, då ville jag att folk skulle bli så här, fan, vilken låt är hans egen och vilken låt är en cover och man. Så att egentligen så började det kanske med att jag spelade 100% covers och så la jag in lite egna låtar. Sen har det där slått över till att idag spelar jag ju nästan bara eget, och så slänger man in någon coverlåt liksom. Men alltså, jag vill ju vara, som du sa, den där liksom artisten som gärna kan få öppna upp till annan musik liksom. Jag gillar ju att liksom sjunga om andras låtar i mina låtar. Jag gillar ju liksom att gärna spela covers live och liksom sådär, just för att berätta att fan, det finns så jävla mycket bra musik där ute. Gå liksom och lyssna på det här också. Det... Vilken låt är det som just nu är så här bara, det här är mitt senaste kap? Mitt senaste kap? Ja, men jag lyssnar jättemycket på en artist som heter His Golden Messenger just nu, och hans låt I Need a Teacher, som jag tycker är fantastisk. Okej. Den är jättebra tycker jag. Sen lyssnar man ju, som sagt, jag tycker verkligen man ska slå ett slag för nu på lördag med Vilma Flod, titelspåret Mood Swinger, hennes låt som öppnar plattan Mood Swinger, Fan of You också, så här, alltså hennes röst är helt sinnessjuk, den är verkligen som ingen annan i Sverige, så att skönt. Ja, men det är, och jag gillar henne jättemycket, hon är liksom också väldigt så här genuin, och ja, jag är ju väldigt förtjust när folk är liksom, tycker om och bara gör sin grej. Samma vi pratar om Jonathan Fröberg såklart, som en av mina närmsta polare också. Men det han gör liksom, och gör det själv och sådär, för tycker han förtjänar att få all uppmärksamhet i världen liksom. Ja, det hade varit grymt om det kom till lite fler som upptäckte honom.
i en värld. Men så är det liksom, och det där är också en intressant grej tycker jag, för att folk, och folk kan ju säga det om min musik också, att fler borde upptäcka dig och fler borde säga, men jag känner såhär, fan jag är 27, jag ska ju hålla på med detta tills jag är liksom pensionär. Ja, men faktiskt, alltså det blir så liksom, om vi hade valt en annan karriär hade folk inte tyckt det var konstigt att vi inte var i en chefsposition. Nej. Alltså nej. Förrän man gör de sista åren i sina yrkeskarriär, så att det är lite märkligt att man ska, det är ju inte som när jag spelade fotboll och man var tvungen att vara en talang, om man inte hade kommit så här långt innan du var 16 så var antagligen risken ganska liten att du skulle komma någonstans. För musiken är ju, det finns ju de som, och var Lemmy när han bildade Motorhead liksom 35. Nej, men alltså det finns ju massa såna här grejer där folk bara liksom, alltså jag tror att man allting måste ta sin tid, och min karriär gick ju så, det blev ju så fruktansvärt upphypad med första skivan. Så att det var liksom, nu har den någonstans hittat på rätt kurs, nu är vi på väg att bygga som egentligen var tanken från start. Det var bara att jag fick en jätteskjuts in i första albumet, och sen alltså, då blir det här att ja, men fan, det gick upp så jävla högt, då måste det liksom logiskt sett, jag är jätteglad för att det inte tog mer fart kanske där och då för 4 år sedan än vad det gjorde, för det hade jag nog inte, då hade jag nog inte hållit på med musik idag, då hade jag inte tyckt det var roligt liksom. Det är så pass? Ja, men alltså det är liksom hela den här liksom grejen som blev med, jag kan se tillbaka på det idag och tycka de här grejerna med Allsång på Skansen jag gjorde och de här grejerna, att liksom, fan, det var inte egentligen riktigt vad jag kanske tyckte var så himla kul. Samtidigt var det jättebra på många sätt, och jag är väldigt tacksam att jag gjorde det. Ska inte falla någon skugga över det, men däremot kan jag se tillbaka på det idag, att om det hade fortsatt där och där och där, så vet jag inte vart min musik hade tagit vägen idag. Och jag tror att det är lätt att man då går lost i att man måste göra det för att bibehålla någon form av framgångssaga liksom. Och det är jag inte så intresserad av. Jag vill hålla på med musik för att jag mår bra av det, och inte för att det ska liksom betala vart jag bor eller så. Nej, och det kan nog vara så som du säger liksom, det här att vissa människor ser ju bara framgång i streams. Ja. Och just det här att, och det måste komma ut, och blev inte den singeln lika stor, och vad gjorde vi för fel, ja, och så vidare. Istället för att man bara fokuserar på att faktiskt göra bra musik, och så får folk, det får växa till sig. Ja, och det där har jag, alltså mer än någonsin idag, så om det är bra så sprids ju gospel någonstans liksom. Den gör ju det. Folk, alltså man kan inte sticka under liksom, man kan inte komma undan, alltså kvaliteten når alltid igenom. Och för min del har det också varit intressant av att nu kan jag gå upp på Pustervik på lördag med en katalog av att jag liksom faktiskt kommer nog kanske inte spela något som någon där kommer vilja höra. Alltså någon kanske vill höra den låten, och så kommer jag inte spela den. Och det är ju dröm, någonstans är det ju min dröm att man ska ha så mycket bra låtar att folk ändå ska säga, fan det var jävligt bra, men han spelade inte. Då får man köra den i få igen, har jag hört. Ja, exakt. Men Blomstervalen var ju en typisk sån grej, att vi spelade ju liksom ett set och vi hade en gigtid på en timme, körde en timme. Och ändå så kom det fram två killar efteråt, och de var såhär, fan, alltså det var så jävla bra, men du spelade ju inte t-shirt och jeans. Och liksom, då bara kände jag såhär, det är klart jag måste spela t-shirt och jeans. Så att då sa jag bara, men samla ihop lite folk ute bland jackorna, så kör vi den där. Och så gjorde vi det, och så, ja men du vet, så att det, och det där är väl då vad jag verkligen, verkligen gillar med musik någonstans, att där är jag, ja men fan, då kör vi den nu, alltså det finns inget. Det är nog lite grann det som gör att folk borde gilla dig väldigt mycket också, det här att du faktiskt bryr dig om dina fans. Ja men det gör jag, och jag vet nu på lördag att det kommer folk som åker från Skåne och som åker från Dalarna och som åker från liksom Linköping och Norrköping och, alltså, och det är... Det är så jävla fint kvitto någonstans på att man håller på och att man gör det tillsammans. Och det är mitt stora, det har ju blivit mitt stora intresse idag. Det har ju blivit att bygga det tillsammans med folk. Jag vill ju ge dem som är där en vacker dag att man ska ha kommit så långt att folk kan se tillbaka och säga, ja fast vi var ju där. Det var ju där då. Alltså såhär, ja du var på Pustervik, jag var på Nefertiti. Alltså, du vet. Och så innan det blir det såhär, ja men jag var på lastpallen på Harris. Alltså det går liksom tillbaks. Och jag tycker att det där liksom, idag när man har sån chans att bygga med de som lyssnar så tycker jag att det är, för att de precis som jag är ju också, hade inte det här varit min konsert hade jag säkert varit på Pustervik på lördag och stått längst fram. Precis som dem liksom. Alltså det är ju, jag hatar när artister ska göra sig själva till...
att de står över de som lyssnar liksom. Fan, utan de som köper biljett så kan man ju inte hålla på. Nej, och man måste ju vårda sin publik i alla lägen. Sen kanske det inte betyder att man kan stå och skriva signeringar i 3 timmar efter en konsert, men samtidigt, ju mer du kan ge till publiken, desto mer kommer de ju ge tillbaka till dig. Ja, och det är samma folk kan ju fråga mig så här, men fan, känner du inte press av att man ska gå upp inför det här? Men samtidigt så vet jag så här, ja men jag har en tjej som lyssnar, hon jobbar som barnläkare. Alltså där snackar vi press. Mm. Vad jag känner för att gå upp och lira inför liksom människor på Pustervik är ju bara, det är ju bara, alla går ju dit och är liksom med mig och vill att det ska gå bra. Alla vill ju såklart att det ska gå bra i alla yrken, men där snackar vi press. Vem är det som har press? Jo, hon som jobbar som barnläkare för att de har föräldrar som förväntar sig saker och den pressen, eller folk som går och jobbar liksom och se till att folk ska liksom jobba inom, jag har poler som jobbar inom skola och inom vården överlag. Där snackar vi press att gå upp inför folk på Pustervik. Det är inte press, det är bara glädje, det är bara kul liksom. Har du någonsin haft så här lite rampfeber eller? Nej, alltså det har varit, alltså däremot så är det så här, inte i musik. Nej. Jag har ingen scenskräck för att gå upp och spela inför folk. Däremot så är jag inte jättebekväm att gå upp och hålla föredrag. Det var inte så att jag älskade det när jag gick i skolan, att jag skulle gå upp och prata om Sydafrika liksom, på en geografilektion och berätta om det. Men däremot i musik så är det liksom, det är det mest naturliga jag vet. För det är också intressant, för på NEF då i höstas, jag menar, du har ju ändå även där väldigt hjärtliga mellansnack. Mm. Så att det känns ju ändå som att du kan förmedla någonting verbalt också, alltså ja. med tal också liksom. Ja, men alltså, jo, men återigen där, så då är jag ju där som artist. Ja. Och då funkar det liksom. Alltså då är det liksom inga, det är inga problem liksom. Mm. och för då hänger allting ihop med musiken och den delen. Mm. Och sen tycker jag som sagt att det är fan det minsta folk kan förvänta sig när man betalar pengar för en biljett, att han kan väl åtminstone säga något. Du behöver inte vara Bob Dylan liksom. Nej, det hade varit jävligt gött att vara Bob Dylan. Men nej, alltså nej, det känner jag inte. Där är jag väl mer liksom. Men sen, alltså jag är alltid så. Vi gjorde till exempel en stor intervju i GP om Springsteen till exempel. Mm. Som har varit en husgud hemma hos mig. Och där har liksom mellansnacken och den grejen varit liksom en stor del. Så att jag har ju också inspirerats på det planet. Mm. Att jag har inspirerats av folk som har varit duktiga på det liksom. Men det är också något som jag tycker är väldigt charmigt. För det tycker jag är viktigt när man går på konsert. Mm. Just mellansnacket. Mm. Alltså den här inövade, efter 3:e låten, tack så mycket. Efter 7:e låten, något litet kort. Mm. Och så efter 10:e låten så säger man någonting. Tack så mycket för att du kom. Men just det här att man faktiskt kan berätta någonting mellan, kanske inte varje låt, men varannan låt liksom, någonting, lite smått anekdoter eller så vidare. Ja, och framförallt kan jag känna det är något som känns personligt för de som är där, ja, just där och då. Alltså att man inte har ett inrepat liksom som man säger, men det här sägs varje kväll efter det här gigget, utan här blir det liksom, här kan jag se någon i publiken, vad fan, är du här? Alltså, ja. Liksom, och tycker att det är. Och det kanske triggar också någon tanke liksom, ja. Så här att oh, just det, jag kommer ihåg det här, och så berättar man lite. Så är det. Sen har man ju vissa grejer som kanske, vissa mellansnack kan ju fungera som rena passager till nästa låt. Ja. Och då kanske man måste ha repat in något för att det ska liksom synka ihop med vad som komma skall. Men just de där mellansnacken när bandet är tyst och man bara står där och bara tittar ut för publiken. Och sen på lördag kommer det vara så mycket kärlek liksom i luften, så att det kommer vara svårt att hålla käft, tror jag. Vad... under en kort period så var jag med i en kör. Mm. Och vi hade julkonsert och så skulle vi sjunga, tror jag, Gläns över Sjöstrand. Mm. Och så sjungde vi första versen och sen skulle publiken sjunga andra versen. Och just det här när man hörde hur allting rullade upp på scenen från publiken, gjorde att jag nästan typ bröt ihop liksom av lycka. Mm. Är det någonting som du känner liksom, det här, när får du en sån megakick liksom av publikens som lyfter upp dig liksom? Alltså det är ju precis egentligen i det läget när publiken, när man ber dem och liksom
hänga på liksom, för då blir det som så här, alltså, det blir ju så nära man kommer någon form av gospelkyrka liksom. Alltså, man bara, och i det fallet är det så här att det är en sak när man får höra kanske då som ni sjöng Gläns över sjö och strand, men här blir det också någonting som jag faktiskt har skrivit och folk. Men jag får ju man får ju lite den gåshuden när man ser folk som står där och som kan alla rader liksom. För att det är ingenting man, alltså jag går ju inte och tänker på dagen om att folk sitter och lyssnar på min musik. Jag sitter ju inte och tänker fan, nu har Johan suttit och lyssnat på min musik innan jag kommer hit. Utan det är ju ingenting man, utan så är det bara konstigt fast samtidigt fantastiskt när man ser någon som kan alla liksom. för det kan verkligen folk. Om man går på mina konserter så ser man att folk liksom har verkligen lyssnat och kan alla rader och där. Och då är det ju gåshud. Ja, jag fick faktiskt, jag tipsade en gammal arbetskollega om det i helgen faktiskt. Och så sa jag det att han får komma till Pustervik. Han gillar nämligen Bruce Springsteen också. Han bara, åh, det har man ju hört. Och så lyssnade han och han bara, det här är ju svinbra. Det är ju så jag bygger min musik. Jag bygger min musik på två sätt. Och det är liksom live. Att folk tar med sig någon och ser det live. Och så för där vet jag någonstans att där är det bra liksom. Det är bra live. Och så är ju bara, min tanke gör det till att okej, men kommer det 100 pers så kommer det 150 pers nästa gång. Ja. Och sen 200. Alltså det är liksom den typen av musik som jag gör. Eller som Jonathan gör. Eller som kanske då Vilma gör. Det är kanske inte musiken som streamingmässigt. För vi jobbar med någon form av katalogmusik. Och det är inte Spotify anpassat efter. Nej. Det är anpassat efter en låt åt gången. Men det gör ju också att vi kan bygga det live. Och vi kan liksom hela tiden. Och det kanske tar längre tid för oss, men någonstans så bygger vi ju också folk som har sett oss live en gång kommer oftast tillbaka andra gången liksom. Skulle du kunna tänka dig vara, alltså ser du dig själv som en entertainer på det sättet? Skulle du kunna typ, nu ska jag säga det är superklischigt, men typ Allsång på Skansen, att leda en sån grej? Nej. Alltså att vara mer... Nej, det är jag inte liksom. Alltså, och det är återigen tror jag det här lite som vi pratar om både med psykisk ohälsa. Alltså allting jag gör vill jag ska gå genom musiken liksom. Jag vill vara låtskrivare och artist, och om jag inte är det så kommer jag jobba med något helt annat. Alltså då är liksom inte, jag är låtskrivare och artist, men jag är inte intresserad, alltså, för då blir man liksom den här grejen att man gör det för att göra det liksom. Och det är inte det jag tycker genuint om att skriva låtar, jag tycker genuint om att framföra låtarna, men jag tycker inte så här, jag är inte så imponerad av liksom framgången eller offentligheten på det sättet liksom. Du är inte den typen av strålkastarartist? Nej, liksom. Alltså jag vill gärna stå på scen när jag står på scen, men när jag inte står på scen så har jag inget intresse av att stå på scen liksom. Alltså det är, och då gillar jag att vara liksom privat. Jag har mina fem polare liksom, och det räcker fint. Ni kör i chips och ni kör fredagsmys och that's it liksom. Vad vi än gör liksom, så tycker jag det är bättre än att liksom, det finns så många tycker jag som håller kvar vid någonting som de kanske egentligen inte, eller som blir intalade med att de måste göra det på ett visst sätt. De kanske ska nu ska skriva med ett låtskrivarteam fast de inte vill det, eller de ska göra något tv-program fast, men liksom, gör det du har feeling på liksom. För det är det enda som kommer att hålla någonstans. Att man... Var det också en av rädslorna för att vara kvar på Roxy till exempel? Att... Nej, alltså jag hade ingen rädsla för att vara kvar där. Det rann ju ut i sanden, och vi kom inte liksom fram till en fortsättning någonstans. Nej. På det. Men överhuvudtaget var på ett mediebolag liksom, att man, för det känns som att de flesta artisterna hamnar någonstans i det här facket att nu ska vi göra det här och nu ska vi göra det här. Ja, alltså det framförallt tror jag det är lätt att inbilla sig att man själv inte riktigt vet bäst. Man ska komma ihåg att jag växte inte upp i en familj som jag hade ingen aning om musikbranschen, hur den funkar. Så att självklart om någon kommer och säger att jag har 30 års erfarenhet av att jobba med detta, jag vet vad som är bäst. Det är klart att jag inte står och säger så här, ja, jag har ju ingen aning. Alltså, utan det är lätt att man... Jag förstår dem som hakar in i det där och sånt. Samtidigt, jag har alltid haft en vision om vem jag vill vara som artist. Och det som känns bra idag är att idag så vågar jag och tro på att det är den artisten jag också ska vara. Och om jag inte hittar någon som vill vara den artisten med mig, så kanske jag ska göra det själv istället. Liksom. Sen är det alltid bäst att jobba med andra, och jag,
Jag jobbar ju idag med Hansi Friberg på bokningssidan till exempel. Som bokar mina spelningar. Och vi har en jättefin relation idag. Där vi liksom, han är både min bokare men också min vän. Och vi smsar varandra mycket om. Vi har ett gemensamt intresse i fotboll. Och i synnerhet så har vi ett gemensamt intresse i damallsvenskan och damlandslaget. Mm. Och byggt upp en relation kring det där vi har båda ett väldigt starkt intresse. Så man smsar varandra liksom om det och så här. Inte han sån där AIK-are? Nej, det hoppas jag verkligen inte han är. Det har han inte sagt till mig i alla fall. Alltså, hans favoritlag är ju liksom det svenska damlandslaget. Det är okej. Det är hans liksom. Jag hade för mig att han var. Men ja, nej, låter det vara osagt. Nej, då får jag nog. Det kanske han är. Han känns annars ganska så mycket så söder att han skulle vara. Men han är från Lund från start. Så att, ja, det är sant. Nej, men han är fantastisk. Och sen jobbar jag ju med The Music Box på liksom, som är min label idag. Och ser till att min musik kommer ut. Och jobbar med radio och den grejen. Så att jag tycker vi är ett jättefint litet team idag. Som... Och det tycker jag också är intressant. För jag menar, kollar du på de artister som ligger... Många artister som ligger på storbolag. De kanske kan släppa liksom så här, ja, 2, kanske 3 låtar per år. För att det är det som bolagen hinner med. Ja. Medan du kan liksom så här spotta ur dig sina, inte för att du direkt gör det, men liksom så här, du känns ändå som att du har en mer pace på att släppa ny musik än vad många andra har. Ja, alltså, och friheten att jag kan göra en låt, eller jag kan göra 10 låtar, eller att jag kan göra 3 album, alltså det inspirerar mig väldigt mycket, att jag liksom inte är... Alltså visst, jag kan önska att jag hade varit en superbra strateg, liksom, som hade gjort en plan för hela min karriär, och att det ska vara så här, men det är jag ju inte, utan jag går ju mycket på vad feelingen är nu, och det innebär ju också, vilket är fantastiskt, att nästa album kan bli det kan bli bara syntar, eller så kan det bli en akustisk skit, alltså det är liksom, och det känns så jävla roligt någonstans, att jag känner att musiken kan verkligen ta vilken väg det går, men att jag kan garantera att det kommer vara hjärta med i det, och men det är väl också det som är skönt med tanke på att du har ett sånt brett, en sån bred musiksmak. Mm. Att, som du säger, liksom, att du kan lika gärna ha övervikten på syntarna istället för gitarrerna. Ja. Du kan ha liksom en punkalbum om du vill göra det. Och att jag nästa gång kan göra precis tvärtom. Alltså att jag liksom behöver liksom inte följa någon form. Eller liksom så här, jag bekostar ju min musik själv idag. Liksom. Mm. Alltså idag så är det ju jag som ringer in mina vänner och säger att fan, nu är jag sugen på att göra en platta, ska vi inte göra en platta liksom, och sen så får jag ta det ur egen ficka, men då får jag ju också igen det genom att jag har ingen som i det fallet står över mig och kan säga att nej, men du måste göra det så här och du måste liksom, och det gör att det blir som jag gillar det väldigt genuint. Hur går det med nytt material för tillfället? Jo, men det går väldigt väldigt bra. Jag har skrivit en ny skiva. Har jag gjort. Mm. Så vi ska väl börja och liksom så sakteliga och strukturera upp hur, vart och när vi ska spela in där. Men jag har skrivit vad som kan bli en skiva i alla fall. Sen så brukar man alltid, jag brukar alltid ha ett visst antal låtar när jag går in i studion. Mm. Och sen brukar jag vara ganska sugen på att skriva de sista låtarna när vi spelar in. När man hör lite vilken skiva det här kommer att bli, så var det ju, förra skivan var ju så med, då gjorde jag ju Marlon Brando och Hemma blir aldrig, när egentligen skivan var klar. För då var det såhär, fan, vi behöver 2 riktiga liksom arenavältare, så då skrev jag dem och så släppte ut dem liksom i samband med det, men drömmen är väl att ha kanske 17-18 låtar då, och välja med den, och idag har jag väl kanske 8-10. Det kommer Du lever livet och alla pratar om forever vara en del av det? Nej, det tror jag inte. Nej. Jag hoppas inte det. För då har jag inte gjort... Alltså jag tillräckligt många bra låtar. Jag älskar de låtarna, men hela tanken med dem var att de skulle vara som två liksom övergivna låtar någonstans, som bara inte skulle tillhöra något, utan det skulle vara bara liksom något att lyssna på medan man väntar på liksom... När man gick in i sommaren och något för dig att spela på konserterna. Så är det ju. Alltså, det är ju en typisk sån grej liksom, att man vill ha nya grejer att spela. Liksom. Mm. Det och det är samma. Jag gillar ju hela tiden att spela nytt. Jag känner att där kommer vara ett problem för mig i framtiden. Att jag är inte särskilt nostalgisk av mig. Att jag känner att jag måste spela låtar från första skivan. Mm. Till exempel när jag har en ny skiva. Utan, liksom, jag hade det för ett tag sedan när jag gjorde ett gig.
Och så var det en som kom fram för spelningen och var uppriktigt jätteledsen för att jag inte spelade Stenungsund liksom. Oj. Och så här, och jag liksom försökt förklara att ja, men jag kan inte alltid spela alla låtar och så vet man, men alla har olika favoriter. Alla har ju det, och det är ju beviset på att jag kanske tycker att jag har lyckats då med att folk har olika favoriter, men ja, så man ska passa på, om man verkligen gillar Victor Olsson-albumet, då ska man gå på konserterna nu. Det är säkert att de kommer att spela sig. För nästa gång det blir på Pustervik eller Skandinavium. Exakt. Så blir det nya albumet. Då blir det nya albumet. Ja, så att, ja, nej, jag gillar, alltså jag, nej, alltså det, jag har inget så. Fast samtidigt så är det ju också det här, det är väl också det som vi var inne på tidigare, att då kan man ju göra om de äldre låtarna så att de passar in med dagens platta. Ja, exakt. Så är det ju liksom. Och det finns ju alltid ett intresse för, och det finns alltid, alltså jag brukar ju ibland ställa frågan inför giget, så, fan vad vill ni höra? Nu gör jag en setlist här liksom, så får ni gärna komma och tycka och tänka vad ni vill, och så får folk liksom. Älskade ju när Bruce Springsteen spelade på Ullevi och folk fick lägga upp lappar med jag vill höra det här, och han bara drog och bara, nu kör vi den här låten. Antagligen så bara, det som är det tråkiga med det där är väl att antagligen att han har ju en setlist och så tar han lappen som ja, jo, så kan det ju också vara, men det är ändå väldigt charmigt. Ja, jag kan folk behöver inte ha med sig några skyltar. jag gillar Springsteen, men så noga är det inte med dem, just att vara Springsteen, jag är inte så sugen på att vara, men jag gillar dem. Ja, nämligen just det här att man faktiskt försöker ge. Ja, men alltså man vill, det handlar ju om att man vill ju, alltså, och självklart med det så här, det är inte så att jag av princip inte spelar vissa låtar, utan man får gärna, men jag kan inte lova att jag kommer spela alla låtar som folk vill höra. Nej, då får vi hålla på tills då, måndag. Exakt, och dra de strömmen innan det är. Innan det är klart. Har du någonting du vill säga till folket där ute nu inför lördagen? Köp biljett till Pustervik. Det kommer att bli en otrolig spelning, och det blir mitt största band jag någonsin haft. Jag ska ha blåssektion med mig, så att det blir flest antal människor på scen. Så att, oj! Jag turnerar ju ganska mycket typ själv akustiskt eller så här, så att vill man, om man känner så att fan vad jag vill se Victor Olsson med band, då är det här gigget man ska liksom. Så nära arena Victor vi kan komma än så länge. Ja, så nära vi kan komma än så länge, så att det dröjer några år till innan det blir bara arenor, så att. Innan vi får se honom på Ullevi. Det ska bli jättekul att se dig på lördag. Jag har biljett, så ni kommer även till att kunna krama mig när ni kommer dit. Så att bara en sån sak, det är väl värt halva inträdet. Tack så jättemycket för att du kom hit, Victor. Tack. Och tack till dig som har lyssnat. Hoppas ni har haft lika trevligt som vi har haft det. Som vanligt, glöm inte att prenumerera på podden, så får du alla avsnitten direkt i din mobil. Och du kan upptäcka andra trevliga intervjuer med andra artister. Och som vanligt, dela gärna avsnittet på sociala medier så att dina vänner också lyssnar. Det är som Victor säger, att man ska det ska sprida sig som ringar på vattnet. Det är en bra sak. Så från oss två, tack så mycket för att du tog dig tid. Och hej då!